kanske 50 år sedan upplevde den en sån här stor renässans. Och då var det en pytteliten subkultur. Det var sån här typer som gillade att gräva i arkiv, syssla kanske lite med instrumentbygge, liksom experimentera med violinens strängar till exempel, eller lutan, hur denna lutor man kan bygga och så här, och börja söka det där soundet den vägen. Och det som jag kanske upplever med barockmusik, varför den är lätt att ta till sig, det är just att den här, en typ av elitism saknas. För att den har kommit från någon skrubb någonstans här under de senaste årtiondena. Att den har inte varit liksom på institutionerna, utan den har vuxit från ivriga freelance-musiker. Och då finns det någonting som gör att det känns lättare att närma sig den. Under min studietid och också de första åren i arbetslivet så bodde jag i Helsingfors-trakten och stundtal också utomlands. Sen gick det så där som det brukar, att efter att barnen hade fötts och min man fick jobb i Vasa, så då kändes det väldigt naturligt att vi skulle flytta hit, för det kändes som en ganska lämplig omgivning för barn att växa upp i. Och då alldeles när jag bara gick på stan och så här, så kunde folk som visste vem jag är och vad jag sysslar med, så började fråga om barock. Att skulle inte kunna ordna någonting här? Att vi skulle så vilja höra att det finns aldrig någon barock här i stan. Och då tänkte jag, nu kan jag väl det. Att det är ju en jättegod idé. Så den här beställningen kom från publiken. Och då 2013 så körde vi igång med en konsertserie, och föreningen då grundades året efter. Det finns en ganska direkt feedback från publiken, att jag känner direkt av vad som på något sätt resonerar hos publiken här. Och jag tror att tack vare det här så har vi också kunnat skapa en typ av verksamhet som faktiskt intresserar. Och det viktigaste ändå i Vasa Barocks verksamhet är att vi tummar aldrig på kvaliteten. Alltså den här kvaliteten ska alltid hålla internationell nivå. För jag tycker att det är det enda som liksom duger för vår publik. De ska inte höra något halvbra, utan det ska vara det allra bästa som vi kan erbjuda.